Jag heter Marie-Louise Kjellman. Jag kommer från Madagaskar och jag har bott i Finland 3 år sedan. Jag pratar malagash förstås, min modersmål, franska, engelska och lite spanska. Jag jobbar som servicekoordinator i Novia, yrkeshögskolan. Jag är gift med en svenskspråkig finn. Så jag bor i en liten by som heter Petsmo. Det är en svenskspråkig by, tror jag. Så allihopa vet varandra. Det är så mycket skog där. Och ja, det finns inte så mycket faktiskt. Det är lugn och tyst. Som alla finska ställen eller byar. Jag har bott nästan 10 år i Kenya, sen i Sydafrika, Senegal och från Senegal till Finland. Så att bo till en andra land är inte nu för mig. Ja, jag har kommit till Finland före vi har bott här. Så från 2010 kanske är min första gång i Finland. Och jag tror att chocken var att folk skrattar inte. Varför folk skrattar inte här? Det var under vintern, så förstås allihopa var så här. Men 5 år sedan efter, jag har sett att det har ändrat, att folk är lite, inte så glad, men lite okej som före, när jag har kommit hit i 2010. Jag jobbar som servicekoordinator nu på Novia och en del av mitt jobb är att söka möjligheter i Afrika och hjälpa till med projekt som assistent. Det finns små grejer här och där, men mest är att söka möjlighet i Afrika med andra universiteter eller yrkeshögskolor. Vi har en internationella teamet. Folk respekterar, om du är inte på jobbet, folk respekterar det. Och folk jobbar inte så länge. Du har 8 timmar på jobbet och efter 8 timmar det är slutet, så ja. Och ja, det är lugn. För folk från Afrika, från Madagaskar som jag, det är lite lugn. Men efter 3 år man börjar att tycka om det. Svårt är ordet som ä, ö, i. Alla folk säger varje gång att nu språk är svårt, men man kan lära sig. Och med tid man kan utveckla sig. Och det är viktigt att ha tålamod, att lära sig varje dag och ha disciplin. Och att inte sitta 1 timme. Halvtimme är okej. Varje dag, det räcker. Och med tid man kan lära sig någonting. Jag började med finska. Men jag hade ingen att prata med för att min man är svenskspråkig. Så det var inte en bra strategi att börja med finska. Då bytte jag med svenska. Så jag har köpt en bok och började att lära mig själv från
grundnivå, A1. Och nu har jag till B1 tror jag. Och förstås, jag måste säga också att sen jag hade kurs med en privat lärare, svensk lärare, för att förbättra min presentation, eftersom här på jobbet jag måste lära mig en vanlig svenska. Hur säger man, hur skriver man någonting? Och då hade jag en privat lärare. Men inte alla kan betala privatlärare. Men det hjälper att vara på kafferummet under kaffepaus, för att det hjälper man att träna också att lyssna, eftersom folk pratar allting där. Min tips är att välja ett språk. Gör inte som jag gjort. Jag började med finska och det fungerade inte. Tänk om när man bor. Så i Vasa man kan studera finska eller svenska. Så börja med ett språk. Sen om du kan prata flytande kan du också börja med andra språket. Och folk har inte talamod att folk vill lära sig så snabbt språket, och det fungerar inte så där. Det tar tid. Det tar så länge. 2 år och jag gör fel till idag. Det är samma också med folk som jobbar med människor från andra landet. Det går inte så snabbt. Så du också måste ha talamod mot den här personen. Och du som finskaspråkiga eller svenskspråkiga måste hjälpa om du kan att förbättra din kollegor eller jag vet inte, granne. Jag tror inte det fungerar så här i Finland att en granne hjälper en andra, men jag vet inte, som exempel. Det tar så länge och folk har inte tålamod att vänta, att höra en fel grammatik, fel ord. Så practice patience.